välkomna. Jag kommer ta 30 minuter av er tid. Jag har ingen speciell slutpoäng jag kommer komma till. Men jag kommer ge er lite information kring en fråga som jag har funderat på den senaste månaden. Jag kan inte riktigt lösa den, så att jag tänkte att jag ska ge er den här lite data, så kanske ni kan hjälpa till att fundera på hur vi ska göra. Det är nämligen så att 2023 så sa 24% av svenskarna att livet var meningslöst. Medan den siffran var 2026 var den 6%. Och innan ni nu får panik över det här så kan jag säga att det är ingen som håller på och de håller inte på att ta livet av sig. Det har jag tagit med en data här för att ni ska få se. Du kan visa upp den. Högre upp. Som ni ser så sjunker antalet självmord. Så det kan inte vara det som är problemet. Så kan jag få den tillbaka. Hur som helst så har Folkhälsomyndigheten fått ett uppdrag förra året från regeringen där de ska ta reda på hur det står till med svenskarnas existentiella hälsa. Jag vet inte, de gav det uppdraget 2024. Den här datan från Kairos Future som kommer från en rapport som heter Svenskarna, meningslösheten och mörkrets meningslös. Någonting, jag berättar det sen. Jag vet inte om det är en respons på den. Kanske att de vill göra en undersökning om hur det står till med svenskarnas existentiella hälsa. Men jag har lite data i alla fall. Och jag har läst rapporten som kom 3 mars. Eller som Folkhälsomyndigheten har skrivit. För att svara på den här frågan som regeringen ställde. Och här bakom har jag summerat vad de kommer göra. Och det kommer jag till sen då. Så ni är inte helt själva med att lösa det här. Utan de är på det här också. Men frågan är om de behöver hjälp. Jag har en liten sån skål här med lite olika data. Här är en liten data om 10% av befolkningen. Det här gäller då 2023. De tycker att livet är meningslöst och de är också missnöjda
Och för dem, och det vad som man ser mer hos den här gruppen, det är att de har tråkigt, de har ångest, de är ofria och de vill ha nytt jobb. De har flera arbetslösa, lägre inkomst och de är åt vänster och de gamer och de tittar på TikTok oftare. Och de är lite yngre. Det är nog den tråkigaste gruppen att vara i. Nu ska jag visa en liten till data. Det här visar andelen som beskriver sitt liv som tråkigt, varken eller intressant. Och den gula stapeln, det är 2023. Den andra är 2003. Du kan visa den. Att vi ska reflektera kanske lite, eller om vi ska smälta det. Det är en ganska stor andel som känner så. Vad kan det bero på? Jag vill... en sak jag har reagerat på när jag har sagt till folk om den här siffran, det är att det är väldigt många som bara rycker på axlarna. Och ja, det är ju bara så att ni har det i bakhuvudet också. Att det inte är det är ingen som förvånas direkt. Så att det verkar ju inte som att jättemånga är engagerade i att lösa det här. Men vi fortsätter. Bara en betraktelse. Vi väntar. Här har jag en reflektion som handlar om att som jag bara la in själv, det är att jag har gått in och kollat lite grann, så vad googlar folk på egentligen runt om i hela världen. Jag gick in på som Google Trends. Om de har så de googlar på fotboll. Det kan rätt och slätt överallt googlar på fotboll. Och det här andel som håller med i påståendet: vi lever i en tid av oro och osäkerhet som kan leda till sammanbrott
redan inom de närmaste 10 åren. Den siffran var 1996 22%. Men nu är den 2023 då 41%. Sömnproblem har dubblerats i Västra Götaland de 10 senaste åren. Här har jag en dator, den är inte så förvånande. Det behöver inte han visa upp. Det är att färre och färre tror på Gud. Och det har ju pågått länge. Det är ju långt innan sen 50-talet. Så det här det är frågan om det liksom är avgörande nu att det får en effekt. Det är lite konstigt. Här är ett litet utsnitt från rapporten om svenskarna och meningslösheten. På bordet har vi nu 2 intressanta observationer. Knappt en fjärdedel av befolkningen finner livet meningslöst. Drygt en femtedel är missnöjda. Fokuserar vi på dessa ytterligheter kan vi mer på djupet undersöka hur sambandet mellan frågorna ser ut. Här tänkte jag har skrivit larma inte om skitsaker. Jag vet inte riktigt. Jag tänkte bara så här. Om man tycker att det är meningslöst. Men man tycker att det är meningsfullt. De tycker att det är meningsfullt. Men de är ändå missnöjda. Men de kanske. Man kan i alla fall tänka på att inte. Här är det intressant också. De har skrivit. De som tycker att livet är meningsfullt och är nöjd. Vad som är kännetecknande för den här gruppen, det är att de är mindre benägna än befolkningen i stort att beskriva livet som ofritt. Alltså de tycker livet är mer fritt och det är mer chanser till självförverkligande. En intressant observation är att även om det liksom livet att det verkar öka så mycket att människor tycker det är meningslöst så är de inte missnöjda över det, för det betyder någonting annat för svenskarna. Det
visa. Den kan jag visa själv. Så det håller sig ganska på låg nivå. Här är också en intressant betraktelse att här är andel som instämmer i påståendet utvecklingen i Sverige eller i världen visar att vi trots allt är på väg åt rätt håll. Där har ju gått upp på del i världen i stort. Men Sverige så verkar det stadigt gå ner. Främst sen 99-2000. 2023 tycker 15% att Sverige är på väg mot rätt håll. Samma som resten av världen. Men 2000 då tyckte 48% att Sverige var på väg mot rätt håll. Nu ska vi ha lite gött ljud. Det var ett väldigt fint ordmål som Folkhälsomyndigheten gjorde i sin undersökning om där de frågade svenskarna vad tycker ni ger mening till era liv? Som ni ser, det är ju vänner och natur och andra som är främst. Sen är det massa små som är i bakgrunden. Det är allt från barn till hund till till cykla till Här är en graf som visar vad svenskarna tycker är viktigast när det gäller att ge deras liv mening. Där verkar de, även om det sjunker lite allting kanske, men den rosa det är arbete och den sjunker. Jag vill titta på den. Han ska bli
kommer tillbaka. Här är bara en snabb lista på vad Folkhälsomyndigheten, deras fokusområde är. Det är tidiga livet, kunskaper, arbete, inkomst, boende, levnadsvanor och delaktighet. Jag ska snart berätta vad de kommer fram, hur de ska hjälpa till med meningslösheten som jag tolkar det. Det var en ganska lång rapport och det var mycket inbakat. Så om ni vill ha en egen version av det så måste ni nästan läsa rapporten själva. Men vad jag uppfattar i alla fall. Intressant grej. Det är att i den här rapporten där de utreder svenskarnas existentiella, med Folkhälsomyndigheten utreder svenskarnas existentiella hälsa, på sidan 10 då har de frågat aktörerna som de tolkar jobbar med frågor relaterat till existentiell hälsa. Och då säger 86% att de arbetar med sådana frågor. Men Folkhälsomyndigheten frågar också vad är er definition av existentiell hälsa? Ja, men då var det bara hälften av dem svar på det. Jag har bara en lapp kvar. Det är de som tycker att livet är meningslöst, men de är ändå nöjda. Det är 13%. Vad som är kännetecknande om dem är att de tycker att livet är ofritt oftare och att kärleken kunde vara lite bättre. Och de är ofta medelinkomsttagare. De röstar högerut och bor i storstad oftare. Nu ska vi lyssna lite på den här. Nu ska jag beskriva vad Folkhälsomyndigheten ska göra. Och om ni känner att det är lugnt då.
En summering är från Folkhälsomyndighetens rapport, sida 32. Vi arbetar för att ta tillvara på synergierna och kommer ta arbetet vidare inom ramen för det pågående folkhälsouppdraget. Synergierna betyder samarbete, kombinerat arbete. Här har de 4 exempel på åtgärder då, som de håller på med. Det är att de håller på att ta fram en ny nationell strategi inom psykisk hälsa och suicidprevention. Då kan du gå in på en hemsida som heter dinpsykiskahälsa.se. Beredskap. Där frågar de om de kan ha ett uppdrag. Nationell strategi för att förebygga och motverka för ofrivillig ensamhet. Den har också ökat. Och sen ser de att det finns beröringspunkter med arbete som redan pågår mellan Folkhälsomyndigheten och Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen. De ska också ha kunskapsseminarier. Avslutningsvis så ska jag läsa en liten passage från Simone Weil. Från en bok som heter Förtryck och frihet. Den är skriven, den är publicerad efter hennes död. Och det är texter som hon har skrivit då mellan 1933 och 1943. På sida 55 i kapitlet Reflektioner över frihetens och samhällsförtryckets orsaker. Det tekniska framsteget tycks ha gått i konkurs, för istället för välstånd har det endast skänkt massorna den fysiska och moraliska misär i vilket vi ser dem kämpa för sitt liv. För övrigt tillåts tekniska uppfinningar i princip inte längre någonstans annanstans än i krigsindustrierna. Vad det vetenskapliga framsteget beträffar är det svårt att se den eventuella nyttan i att fortsätta stapla kunskaper på en hög som redan är alltför stor för att kunna omfattas av ens specialisternas tänkande. Och erfarenheten visar att våra förfäder misstog sig när de trodde på spridning av upplysning. För det enda som går att popularisera till massorna är en eländig karikatyr av den moderna vetenskapliga kulturen. En karikatyr som inte alls stannar deras omdömesförmåga, utan tvärtom vänjer dem vid godtrogenhet. Till och med konsten är utsatt för den allmänna förvirringens efterverkan, som delvis berövar den dess publik och därigenom angriper inspirationen. Slutligen är familjelivet ren och skär oro eftersom att samhället är stängt för unga. Den generation för vilket hela livet utgörs av en febrig väntan på framtiden vegeterar i hela världen och medveten om att det inte finns någon framtid och den är inte någon plats i vårt universum. Och så glömde jag att säga 2 positiva data.
det är att till skillnad från den tiden när den här boken skrevs, då var ju väldigt många oroliga över tekniken och kärnvapen. Eller liksom över teknikutvecklingen, att den gick för fort. Men nu tycker folk att den går inte för fort. Och de har stora förhoppningar för AI. Att det ska ta mänskligheten till nya nivåer. Och det står också att män i mycket högre hastighet, de ökar mycket mer i intresse för att det ska vara jämställdhet mellan könen i arbetsmiljön. Och Kairos Future, som har skrivit den här rapporten, Svenskarna och meningslösheten och mörkret och så, de tycker att vi kanske tittar för mycket på sociala medier och jämför oss. Men för vi verkar ju ändå nöja oss, och vi kanske har blivit lite otacksamma. Jag vet inte, det har de inte sagt. Men man undrar. Och sluta jämföra.